IFK Norrköping har klättrat upp till en femte plats i tabellen efter storsegern över Gais i måndags med hela 7-2. Norrköping värvade ju en hel del rutinerade spelare inför den här säsongen, men en av alla värvningar finns inte på plan. Fystränaren Jonas Hellberg har fått upp flåset hos spelarna, men all ära vill han inte ta åt sig. Nej, det ska jag inte vilja säga, men vi är ju ett team. Jag, Dale Reese och Mikael Hansson som kör fysen och det medicinska teamet. Men sen så har Jan Andersson och Stefan Hellberg skött det jättebra, framförallt killarna. Så att det, nej, den där skulle jag inte ta åt mig. Vad är det du har gjort med killarna sen du kom hit i klubben? Janne var ju ganska noga, men jag kom härifrån, eller från Blåvitt och hit, att han ville ha upp fysen, konditionen lite på dem. Och framförallt jobba individuellt med dem. Vi hade ju många unga talangfulla spelare som hade lite tråkig skadehistorik, och framförallt se till att de håller sig hela killarna och att vi har en så stor trupp som möjligt att träna med. Det brukar ge resultat i tabellen också. Vad var den största förändringen du gjorde när du kom då? Vissa killar tyckte att jag var lite jobbig. Vi var ute och sprang i skogen och gjorde sån klassisk försäsongsträning som kanske inte är den roligaste, men fotbollsträningarna brukar bli bättre då, och framförallt så plocka undan vissa killar som fick köra extra med mig, eller vissa som fick stå över pass och köra något annat istället för fotboll för att man inte var tillräckligt tränad för det. Efter 6 år i IFK Göteborg valde Jonas att flytta hem till Östergötland. Hemlängtan och närheten till familj och vänner var orsaken. Och när IFK Norrköping hörde av sig tvekade han inte en sekund. IFK Göteborg är jätteschyssta när chansen dök upp när jag pratade med Håkan Mild, för det finns inte så många fystränarjobb heltid i Sverige, så att han tyckte bara att det var att köra. Det är jag väldigt tacksam för. Vad är den största skillnaden mellan IFK Göteborg och IFK Norrköping då? Plånboken är större i Göteborg. Det är lättare alltså att kunna, om man behöver köpa en hjälpmedel och sådana saker. Här får vi kanske vända och vrida lite mer på pengarna, men samtidigt så är det utmanande också. Man behöver inte alltid ha de bästa utrustningen och sådana saker. Sen så har Göteborg en lång tradition med hård fysisk träning då. Jag tror det började redan på Svennis tid, och sen sköttes det av Roger Gustafsson, och sen har det rullat på, så att det satt ganska mycket i väggarna där att spelarna skulle vara väldigt fysiskt tränade. Hussein är en av de snabbaste och mest explosiva spelare jag har tränat. Han var grym i knäböj och frivändningar och fruktansvärd power. Sen nu har han kommit upp i 30-årsåldern, men jag såg honom igår mot Malmö, jag tycker han ser snabb ut fortfarande. Pontus träffade jag första gången när han var 19 i Blåvitt då. Han låg alltid i topp när det var löptest, och också en riktig vinnarskalle och tjurskalle och nästan drömmen för en fystränare. Han körde bara, det var aldrig något knäll. Så du följer med dina gamla spelare? Ja, det gör man. Det är alltid kul att kolla på. Det blir en hel del fotboll framför tvn. Familjen tycker man att man är konstig, men så är det.